Så, okay. Nu kör vi. Nu dör jag på 2 sekunder. Naturligtvis har vi nerds också. Alltså. Nej, för det är de. Jag tror vi. Nej, jag kan inte gå till. Jag tror vi kan ta det. Ja, så jävla mycket skada vi gör. Det är. Ja, vi... Okej, vi tar det. Vi har inte tagit skada. Ja, det är så lätt. Jävlar! Jag tror vi hade kunnat göra den här typ andra natten eller någonting. Ja. Jag visste inte att den var så här. Jag har testat i skada. Det tror jag också. Och... Jag, kan jag tar allt det där. Okej, jag tog det mesta av det. Jag fick 38 Quintain Ore. Okej. Det var inte jättemycket. Vad kan har du typ en till? Nej, jag har ingenting. Ah, fan. Du kunde gjort en igen. Men hur, vad kan vi göra med Quintain? Måste man göra man, lite sånt här altare? Det är ju det man måste ha för att kunna hugga det i Crimson Area typ. Men behöver man ha det, ett sånt här altare för Quintain? Eller för att prata saker? Nej, jag ser bara så här, jag gör dem nu. Okej. Okay. Jag fick 12. Men man måste väl ha något som man får av i, vad heter det, Brain of Cthulhu. Typ för att skapa pickaxer och svärd och sånt. Ja just det, oh, det behöver man. Det här är ju bara lite bättre saker än vad vi har nu med. Ska jag göra ett svärd med de här eller? Gör du. Okej, okay, hur gjorde jag det då? Nej, king. Jag fick godly också! Oh, vad bra! Jag har 25 i skada. Vad hade du för svärd innan då? Led med 12. Okej, det där jag tror det är bara lite alltså. Bättre. Vad är ditt svärd, Kraftan? Mitt är... just nu är det 9 mil damage. Forceful Cactus Sword. Men då kan du få mitt led då. Okej. Okay. Thank you, thank you. You're welcome. Så vad gör vi här nästa nu då? Jag antar vi ska gå längre ner i grottan. Nej. Ja, det kan jag. Det är jag. Vänta, jag har inte lagt rep hela vägen. Okej, nu har jag det. Bra. Åh nej. Jag har ett hopp, Åh gud. Det var nära. Där får jag lägga in så här farlig musik. Okej, men... Vi kan ha en taktik här. 2 gräver och en kan vara Torchmaster. Ja, då är Torchmaster. Jag har 45 Torch. Okej, vänta. Gräv inte. Ah, gräv. Jag har inte ropes. Jag har lite ropes. Det är typ ingenting, men... Oj, hjälp. Oj. Skjut dem. Ja. Okej, nej. Smart. Det hade en väldigt mer. Den borde man typ alltid ha i equipad nästan. Ja, varför ska du ha equipad? Ja, men det är jättejobbigt att ha en väg. Åh jävlar, vad mycket vatten det var. Jag är i marken! What? Vänta, vad i helvete? Hur fan lyckas du göra det där? Jag tror jag har en... glitch? Ja. Åh, där kommer en fiende. Oj. Åh jävlar. Ja, den är sån jävla. Det är din stand a chance. Ja, nej, inte han igen. Traveling, fuck you. Men vänta lite, vi kan ju hälla ut vattnet. Vänta, det är en trapp där nere. Är det? Ja, jag ser det. Ja, jag har inga sådana. Liksom. Så jag går inte ner där, Tare. Jag ska ta bort trappen. Nej, jag ser inte ens någonting där nere. Nu så. Och sen så kan vi... ta bort vattnet. Kom igen då. Nej! Oh my god! Var fan kom han ifrån? Vi kanske borde bygga igen så inte sådana där fin kan ramla i. Men det är jättejobbigt att bygga igen. Ja, men det gör det lättare ju. Titta, det kommer ju komma en till fin där nu. Men gör du det då? Okej, vet du vad? Jag orkar faktiskt inte. Självklart skulle göra någonting stor. Silt, sa jag. Silt? Ja. Jag tog den facklan. Åh! Åh nej! Åh!
Shit. Du glömde andas. Ja, du glömde andas. Oops. Märkte du inte att du tappade liv? Nej. Kan det inte vara något ljud? Kan det inte vara något ljud som i Minecraft? Au, eller något sånt där. Ja, det borde. Eller Roblox. Fast det låter bara när man dör. Ja, jag vet, men ändå. Nej, kolla, det där lät ett ljud. Mest korkade så att du dör på. Ja. Men va? Oh, nej. Men va? Ni skulle sätta det. Vad gjorde du? Jag åkte rakt ner, gjorde jag. Och så kom en bat och träffade mig. Så att jag hamnade snett. Nej. Okej, okay, vi alltså, borde sätta block på sidan. Ja, vi borde sätta block nu. Dö två gånger så snabbt alltså. På sådana korkade sätt. Hey, kolla den här då. Var försiktig nu då, så ut där igen. Typ åk för repet. Ja. Det är alltid jag. Vad är chansen att man träffar en liten bat på vägen nu? Ja, det är inte stor i alla fall. Nej. Alltså. Oj. Ja, du hittar nog inte. Ja. Nu får alla kors inte drunkna. Okej, okay. Alla på höger är klar. Klara, så jag börjar på vänster. Hur jävla högt upp? Hej, du missar ju här, mannen. Okej, förlåt. Jaha, det gjorde jag vänster då. Det var därför du hade missat. Nej, jag gjorde det höger. Jag menar... Kan du inte räkna, eller? Kan jag räkna? Var det med att räkna och göra? Aj. Nej, så satt den i fel. Två gånger av. Jag vill inte ha en sån där i mitt liv. Vad är det för något? En sån där mask. Ja, de är inte nice. Jag går upp och jag tar och hugger jävla jord eller någonting så jag får någonting att... Be careful, Tare. Så. Jag är högst upp på ytan. Jag tror det är lugnt. Ja, men det var en mask på väg mot dig. Åh nej. Den gör typ 3 skada, så vad fan. Det är bara för du har så bra armor. Ja, 6 i defense. Det är verkligen bra armor. Just det, jag har ju typ ett armband så jag regenererar liv. Ja. Oh. Och 3% melee. Jag visste inte att du hittade något sånt. Nej, jag gjorde faktiskt det. Och det är en myra. Nej, det var fladdrus. Myra. Who's the Batman, sa det. Nej! Oh! Vänta, vad gör du? Du drog om en sten. Oh. Jag bara, varför är det så rakt här? Och så var det en fälla. Oops. Okay, men kan den gröra sig hitåt? Two HP left. Ja, nu har alla dött en gång i alla fall. Ja. Ja, det där var... Jobbigt. Ja, det är typ fällor som är det, alltså såna här saker som är det som man kommer dö mest av typ. Inte av bossarna eller något sånt. Ja, det är väldigt svåra bossar vi har att göra med nu för tiden. Det finns ingenting där, väl? Det ser inte ut så. Waste of time. Nej! Are you kidding me? Goodbye. Oh. Och jag tänkte precis säga att jag är rädd för att bli ensam. För jag har aldrig mött någon boss själv i detta. Va? Jag är blind. Okej, så då är det bara... Oh, yep. Okej. Okay. Kan jag vara in? Det kommer 2000 nu. Okej. Okay.